Ja, ni hörde tonerna för en liten stund sedan. Det var Sonja Aldén i framförde en låt som var skriven av Moa Lignell. Vi har varit här förut. Vi lyssnar på en liten snutt bara så att ni minns. Vi känner alla till ett slut. Men någon som inte tror på frihet börjar ta beslut. Men vi som drömmer om en dag då de och du blir oss och jag får sätta blommor i en världen för en morgondag. Är du trött på allt jag säger? Vad de är elaka mot dig? Kanske öppnar du dig. Ja, vackra toner alltså ifrån de här två damerna och dessutom Anna Dahlgren och Emil Nilsson. Och det här, att ni sitter här tillsammans, det är lite av din dröm, Moa, berätta. Ja, alltså jag har ju nog alltid haft en dröm om att skriva musik till Sonja, absolut. Men alltså en stor sångerska som kan stå med en lång klänning och bara sjunga. Typ Sonja. Typ Sonja. Och då när du växte upp, hade du någon relation till Sonja? Ja, alltså jag har ju faktiskt en liten story just om För att du finns. Ja, när vi var ute och skulle åka till tennismatcherna. Då brukade vi dra på För att du finns jättehögt och åka över liksom ängarna och bara... Woo! Är det sant? Ja. Vad roligt. Men det har jag aldrig sagt det nu. Nej, det är inte. På centerkorten i Båstad. Ja, man fick lite så här. Man fick ju feeling, absolut. Och vad tänkte du när den här låten kom din väg? Jag kan säga att jag blev väldigt glad. Jag har ynnesten att få låtar skickade till mig ibland från höger och vänster. Både erfarna låtskrivare och helt oerfarna. Och det är inte alltid jag ens hinner lyssna på allting jag får. Men när jag fick medlande från Moa, som jag inte har arbetat med tidigare. Men vi har gemensamma vänner, musikervänner och så vidare. Så jag träffas några gånger. Och jag älskar din röst och jag älskar det du skriver. Så när du skrev till mig att jag har en låt här som jag... bara vill att du ska höra. Liksom jag, om du gillar den, jag hör bara dig här. Och i vilket skick var den då? Det lät för jäkligt. Nej, jag skojar. Nej, det var en fantastisk demo där hon själv sjöng. Ja. Och min första tanke var bara att jag blev väldigt drabbad. För den var så otroligt vacker och stark. Och just att den också... Många låtar handlar om kärlek. Och det här är också en kärlek på ett visst sätt. Men ändå inte en regelrätt kärlekssång. Utan det handlar snarare om det här ganska stora ämnet inkludering. På ett väldigt lyhört, vackert och poetiskt sätt. Kärlek till mänskligheten. Ja, men lite så. Och lite det här, vilket man känner ganska så starkt idag, kan jag tycka. Det här att folk är ganska rädda. Man är rädd för att säga vad man tycker. Folk är rädda för att trampa på tån. För att kränka någon. För att bli kränkt. Alltså det är väldigt... Ett samtalsklimat som är ganska både hårt och svårt i vissa läger. Och det kan vara... Ja, vi har lätt för att liksom bygga murar och stänga in oss. Jaha, du tycker inte som jag, då blockar jag dig. Eller liksom, mycket av den här... Inte hos alla, men hos många så är det ganska hårt klimat. Både i verkligheten och på... Eller live och på nätet, så att säga. Men den här låten, jag beskrivit den lite som en... Det känns lite som en utsträckt hand i den här tiden när man bara längtar efter någon som... Det är så många som strävar efter någon som bara vill lyssna, se och försöka förstå. Och det är den känslan jag fick. Jag blev så otroligt, otroligt berörd. Det var min första känsla. Har rösten tolkat din låt rätt? Oh ja. Du menar Sonjas röst? Nej, men hon berättar ju nu vad hon tyckte om ja, låten. Ja, absolut. Och det här, jag är liksom ingen debattör så i vanliga livet. Men vad fick du skriva? Ja, det är just det. Jag analyserar allt jag tar in och jag känner av... Det är mycket hat från alla olika håll och kanter. Liksom. Mycket kärlek också, såklart. Men, man vill lyfta det och trycka på det. Ja, just det är en balansgång mellan liksom att respektera... Att människor måste få uttrycka en åsikt, men att man gör det på ett respektfullt sätt. Kanske också. Precis. Exakt. Ja. Ja, precis. För det är även från... Om man ska säga den goda sidan, då skapar man ju en ond sida också. Men därifrån kan det också vara så här, bara, hur kan du tycka så här? Och så där. Det kan bli hårt från båda håll. Och då ville jag att en moder skulle ställa sig och bara med en klapp på axeln liksom, framföra en sån här låt. Och du gör det ju helt fantastiskt. Mm. Men tack. Jag blev väldigt sådär när jag hörde hennes
version, hennes demo. Så jag ska inte göra den här själv. Alltså, det låter ju magiskt. Men det, som du säger, då hade du en vision av en exakt. Annan. Exakt. Det blir... Liksom, mm. Du sätter den på plats. Hur förhåller du då till den låten nu när du har lämnat bort den? Ja. Kan man säga. Är den borta då? Eller? Jag kommer ju spela den hemma, absolut. men ja, alltså det är Sonjas låt nu. Och vilket är väldigt skönt. För, alltså för 3 dagar sedan tror jag sa till dig på telefon att nu är det så skönt, nu kan jag lyssna på låten och lyssna på när du sjunger. Och inte tänka på liksom frekvenser och en massa mixbeslut som har tagits. Liksom. Men för att knyta ihop den där just låtens innehåll, vad den handlar om. För vi intervjuat statsministern och då ställde vi en fråga till honom som var så här: hur ska vi bli bättre på att förstå varandra? Mm. Har ni funderat på det? Jag tror att en huvudnyckel är dels det du var inne på, att vara respektfull. Alltså, vänlighet och respektfullhet kommer man så otroligt långt på. Och vi vet, alla vet, att vi är olika. Vi tänker olika, vi ser olika på saker. Och när man väl diskuterar, även om man verkar ha väldigt olika åsikter, efter en diskussion så kan man faktiskt ganska ofta komma fram till att man tycker ganska lika på många punkter. Bara att man har väldigt olika sätt att komma dit. Olika sätt att uttrycka sig. Man väljer olika ord som betyder olika mycket för olika personer. De är olika laddade. Och så blir det en massa saker runt omkring som fördunklar själva huvudämnet och kärnan. När alla någonstans, de allra flesta vill ju egentligen bara väl. Vill att det ska bli bra, vill att det ska bli bättre. Och det är som alla politiker som sitter i olika partier och kämpar på sitt sätt. Det är så lätt att säga att den tycker så konstigt och den tycker fel och den är galen. Och det är så lätt att tycka så, men tar man ett steg tillbaka så kanske man också med respekt kan inse att det här är personen som sitter och gör sitt jobb och förmodligen sitt allra bästa för att det de tror är bäst för vårt land ska bli till gagn för alla. Och någonstans måste man ha lite respekt och ödmjukhet och lite flexibilitet för det. Och självklart lyfta viktiga frågor. Självklart måste man lyssna på folk när man känner att det är vissa saker som inte når fram. Och jaha, vi måste kanske gräva djupare i det här. Men allting tar tid och det måste få göra det. Det är en process. Mer ödmjukhet. Det var ett snällt tal. Ja. Och nu ska vi vara snälla. Och vi ska hylla ett födelsedagsbarn och för att du har en snygg hatt. Du får blommor av grattis på 25-årsdagen, Moa Lingell. Du får en år idag. Får en bukett som du kan ta med till. Tack så jättemycket. Vad är det för märke på hatten förresten? Den är snygg. Ja, det är en liten hemlis. Säg bara en sak. Sätt aldrig på spel att du ska äta upp din hatt. Så inte bad om det, nämligen, för det kan hända. Ja. Vad roligt att ni vill komma hit. Jag vet att ni ska hasta vidare till Drottningholm. Du ska dela ut ett pris. Ni ska spela mer också. Ja. Så lycka till med det. Och tack för att ni kom hit. Tack tusen snälla. Tack. Tack själva. Vad kan man titta på i sommar? Lite överallt. Vi åker till Söderhamn nu på lördag. Och spelar på Pride där. Då är Moa med. Och sen är det en full spelplan i sommar som jag har uppdaterat på mina sociala medier. De snälla sociala medier. Ja, de snälla sociala medier.